Påsken är som säkert bekant för de allra flesta kyrkans viktigaste högtid under året. En starkt symbolisk högtid med Jesu död och uppståndelse i centrum. Men den här påsken är mycket inte sig likt. Vi träffade Lasse Svedberg, tillförordnad kyrkoherde i Köpings pastorat, för att prata lite om påsken men också hur kyrkan nu märker av den pågående coronapandemin.